Man bara jävlar, man bara the grudge come through. Hej och välkomna mina darlings till ännu en video här på min kanal. Och idag är det lite speciellt, för idag är det nämligen nummer 200. Jag har alltså 200 videos på min kanal. Det är faktiskt helt sjukt. Och jag trodde aldrig i hela mitt liv att jag skulle orka hålla på med YouTube så här länge utan att tröttna. Men nu är vi här. Ett helt år senare och 200 videos senare. Och jag känner fortfarande att jag vill fortsätta. Så dagen till ära i alla fall, så ska vi faktiskt ta och göra en nya sminktrender år 2018. Och jag har kollat här på min teflon lite. Och jag har lite bilder. Vänta, 2 sekunder. Som jag har tagit från lite beauty-sidor och sånt liksom. Där jag liksom försöker luska ut vad jag ska göra för look idag. Men årets lookar är tydligen, det är guld, det är glitter. Och det är liksom nude washed, liksom sådär lite fancy pansy, såhär artsy fartsy liksom. Så det är det vi ska ta och göra idag mina darlings. Foundation och sånt, det är väl allt som vart år, det är samma skit vartenda år när det gäller foundation och concealer och contour. Allt det hänger ju såklart kvar. Men det finns vissa nya sminktrender som jag tänker pröva idag mina darlings. Och vi hoppar direkt in i videon med att blanda lite foundation. Och jag använder faktiskt 2 foundation just för tillfället. Och det är, jag blandar faktiskt de här 2 för att jag ska få till rätt färg. För att just nu så är jag lite blek och lite så jag kan inte ha, den här är för varm liksom för min hudton. Medan den här är på tok för grå för mig. Så därför måste jag blanda de här 2 för att få till en perfekt blandning. Så vi börjar helt enkelt med att ta min käll och bara kladdar i en rejäl kladdiklad, typ så där ni ser. Och vi ska ta och hälla i lite av den här soft B. För jag tycker om finishen som blir med den foundationen. Men jag har lite problem med färgen, den är lite för mörk. Det var hemskt vad tjock den har blivit. Först kommer ingenting och sen kommer allting säkert som det brukar vara. Det får räcka, annars blir det nog på tok för gult för mig. Oj, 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 nu så får man ska ha något helvete, shit, shit, shit. Let's blend this shit together to get a flawless finish. Flawless finish, man bara, ursäkta mig. And let's just applicate it all over my face. Vi tar min lilla bürstelibürste och sen så bara, pat it all over your face. Jag fick nog till en riktigt bra blandning på färgen idag, tror jag. Någonting jag har märkt är lite väldigt prominent i år 2018, eller just för tillfället bland modershowarna, är att alla ser så jävla drugged out ut, they can die, så att det är väl det som är meningen i år, man ska se lite sådär sexigt, förföriskt, missbrukig ut liksom. I believe that's the look I'm gonna go for today. And just beat that foundation blend right onto that face, just slap it on. Man bara jävlar, man bara the grudge come through. Oh. Fast det här är faktiskt, nu ser det jävligt roligt ut i och med jag inte har någon kontor och ingenting på mig. Men alltså, ni ser, det här ligger mer närmare min vanliga hudton liksom, så att vi ska bara kaka upp ett nytt lager. Kaka, cake it on, yes. Like a good little hoe. Slap that shit on. So hard you can die. Och ska jag vara helt ärlig så tror jag inte att bake försvinner i år faktiskt. Så därför ska vi ta och baka lite nu. Men jag har tyvärr inget bakingpuder, så vi får ta babypuder. Och jag ska ta och baka mina underögon och lite sånt medan jag försöker förbättra resten av min makeup. Vi tar bara en sponge så liksom, och sen så bara doppar vi den i. Sen så bara trycker vi det under ögonen så. Bara, just get it in there. Så det är ett tips, har ni inget bakepuder hemma så går det exakt lika bra att baka med bebispuder. Och babypuder är ju liksom, i och med det är till för bebisar så tycker man att det borde ju liksom vara lagom, alltså allergifritt för oss vuxna också liksom, kan man ju tycka. Jag kommer även baka min näsa så lite.
so goddamn beautiful, I can die. Men nu ska vi ta och gå över till lite contouring. Och mitt contour är nästan till slut, tyvärr. Så det är ju den här contourpaletten jag använder mest. Ni kan se att min favoritfärg är de här två, för att de ger bäst resultat, tycker jag. Vi tar och contourar med det lilla som är kvar här i den där, så. Fan vad mörkt den kontoren blev, ja. Totally dragged out, det var ju det som var meningen, men det här kändes ju lite att ta i. Fan vad bra den kontoren fäste på dagens ansikte. Eller på det här foundationblandningen, annars brukar den inte fästa överhuvudtaget. Det blir bara en sån jävla grej liksom. Damn! Böj vad mörkt det här blev! Så, nu har det här bakat en liten aning och nu ska vi ta och brusha bort överflödet, så då gör vi det nu. Ooh. So harsh I can die, verkligen. Don't I look so dragged out right now? Man bara, jo, fy fan vad tradigt. Nu ska vi ta och gå över till ögonbryn. Och ögonbryn i år ska tydligen vara såna pennstrecks... Oj, vad ljus det blev. Ska vara såna pennstrecksritade grejer. Så att, let's just do that. Jag ska bara hitta min borste som jag brukar göra min ögonbryn med nu för tiden. Vad fan är den? Jag har lite ny inställning på kameran, så ni får ursäkta ifall inte det blir så jättebra. För den mäter ljuset mitt i bild. Sitter jag typ här nu så blir det bara plötsligt bajsljust, och sen så nu tillbaka i mitten så bara, oh shit, det reflekterar som satan, så därför drar vi ner det så ser det ännu mer för jävligt ut. Men vi ska ta och göra mina ögonbryn nu i alla fall, och ögonbryn i år är pennsträckade, alltså vart bryn för sig typ, och jag har tyvärr ingen clear brynfärg, så vi får väl ta och försöka göra dem så definierade som möjligt. That Instagram brow though. Ja, alltså det blir tyvärr inga pennstrecksögonbryn, för då måste man ju ha sån clear, vad fan det nu heter. Men det har ju inte jag någon, så det fick bli ett par riktigt svarta Instagram brows. Men det är typ samma shit, de är fortfarande naturliga. Vi kan ju åtminstone försöka göra det lite mer naturligt genom att borsta igenom dem och liksom separera dem. För det var också någonting som var nytt i den. Det var uppkammade, spregiga jävlar liksom, typ så här. Så liksom. Jag menar, jag har ju varit i style flera år utan att jag visste om det liksom. Ja, det ena blir mer spregigt än det andra, men skitsamma, ni förstår principen. Det ska liksom vara sådär att det står rakt upp, och då ska det vara liksom såhär jättetyp geléat mot huden liksom. Och det blir kanske inte riktigt det nu, men det får väl bli någon annan dag kanske. Just nu ser det ut som två väldigt fejdade Instagram-ögonbryn. Man bara, ursäkta mig, vad hände där? Men min bake däremot, den är för jävla bra. För en gångs skull, nu när det inte ens är kanske modet längre att bejka, så kan jag, har jag lärt mig bejka hur bra som helst. Man bara, yay. Men någonting jag såg nu som av Vogue har gjort väldigt mycket, jag klickar in en liten bild bredvid mig så, det är att man har riktigt, riktigt smokade ögon, och det är alltså ända upp i ögonbrynet, och så blågrönt, liksom sådana färger, så att passar mig perfekt. Jag kan ju inte lägga ögonsuga som vanligt, så jag bara smokar det hela vägen upp, så att i år är mitt år, mina darlings, i år är mitt år. Var i hela friden är nu min braiga pensel? Jag hade en jättebraig pensel. Min mordhårspensel. Och ni som på bilden här, hon har lite så här, lite havsblå, lite blått, lite blått och lite sådär. Turkosgrönt liksom, smokat skit, lite sådär halvblekt liksom. Så därför tänker jag köra en liknande style idag. Så vi börjar, ingen transition color, ingenting, utan jag bara börjar att lägga färg rakt på locket. Och så in i creasy creaset så liksom så. För det är tydligen också nytt för året, det är liksom att bara ha en färg på ögat liksom. Och det kan jag väl tycka är rätt hippt liksom. Oh.
So sexy I can die, yes. Nu ska vi ta en sån här liten blekblå färgskiftning. Och det kommer jag liksom bara ta hel och liksom dusta så här. Och sen så bara bländar vi allting liksom. Och sen kommer jag då liksom ta och blanda två, en väldigt ljusblå och en väldigt mörkblå liksom. Och sen kommer jag liksom, på något vis ska jag smoka under ögat med det här nu. Men jag tror inte det blir så bra när vi tar bara en väldigt mörk färg. Går inte med den här borsten, fan. Vi tar en liten sån som är till för sånt egentligen. Och så bara försöker vi typ så. Och nu när allting är på så bara tar vi en blending brush och så bara kör vi i cirkelrörelser. Så smoky I can die! Man bara, yeah. Ja men jag ligger ju rakt i tiden nu med mina ögonbryn, eller med min ögonskugga. Ända upp i huvudet. Ända upp i ögonbrynen så liksom. Någonting jag såg som jag tyckte var väldigt fancy när det gäller eyeliner i år var det här. Och det är liksom sådär riktigt överlinad ögon. Och att inte det ska vara sån där spets, utan det ska vara liksom som ett litet Musse Pigg-öra. Så det tänkte jag vi ska ta och pröva nu. Så vi ska ta liksom och lina kring hela ögat nu liksom. Och sen så istället för att göra en cat eye, så ska vi göra ett litet öra istället. Typ så, man bara, yay, hello Cleopatra, how are you doing? Alltså jag vet inte fan om det här var riktigt snyggare än vad det brukar vara, men alltså nej. Men det blir ju väldigt pop-effekt, man bara. Nästa trend jag såg, det var bara att lina själva underögat med en lång vinge ut så därför ska vi pröva göra det på det ögat. Det tyckte jag också verkar fancy as fuck. Annars så kan man ju bara liksom ha sotat blått där under liksom under hela ögat så där grungy och bra. Men jag tänker vara edgy as och bara liksom dra det hela vägen bort där liksom och bara där under på detta ögat. Alltså jag och lägga eyeliner, det är någonting som inte går ihop alltså fan. Tummen upp! Vilken tyckte ni bäst om? Det här eller det här? Man Musse Pigg-örat eller den omvända vanliga eyeliner? Nästa trend är faktiskt någonting som jag inte trodde man kunde få för mycket av, men det är tydligen jättemycket jättehighlightig highlight, alltså duochrome highlighter och sånt skit. Och det har ju inte jag någon än, för jag har inte beställt sminken som jag skulle gjort för flera veckor sedan. Men vi tar min vanliga teknik highlighter och så bara tar vi skitmycket av den så. Glow all the way, för att den här är verkligen glow. Like that, ännu mer. Alltså det ska vara så det ser sådär riktigt blött ut. Och vill man ha ännu mer blött i ansiktet så kan man ju alltid ta lite så här läppglans på ögonen. För att det är också en trend i år, det är att man ska ha blöta ögonlock liksom. Och det är någonting jag har väldigt svårt att förstå, för man ska ha blöta ögonlock. Det känns ju fett jävla nasty med blöta ögonlock. Men vi tar lite mer highlighter. Oh yes. Too much is not too much anymore. Just glob that shit on. Desto mer wet shine, desto bättre. Det är bara att bygga på. Yes, bitch. Work that highlighter all the way. Too much is not too much anymore. Man bara, nej. Jag ser det. Nästa är spidery lashes, men jag har ingen mascara. Men det, om du tänker dig fjortisfransar fast utan klumpar, så är det liksom det som är inne i år bland annat. Eller jätte sådär lösögonfransar som är sådär jättestora, men inte för täta. Det ska vara lite spindelben, men ändå inte spindelben liksom. Någonting som också är inne i år, det är faktiskt röda läppar, och det är röda ombreläppar. Så vi ska ta och lägga lite vanligt rött läppstift, liksom inte för nog, det får inte vara för nog i år. Det ska vara typ sådär lite tinte, lite sådär, någon har bara typ såhär skvätt en tomatflaska rakt upp i huvudet på dig, så blir det skitbra. Typ så noga ska man vara. Nej, inte riktigt. Nu blir det helt fel bara för jag gjorde så. Men ni förstår principen. Det är mörkröda läppar. Och så med lite ombre-effekt. Alltså mörkare vid kanten liksom. Och så behöver det inte vara liksom sådär jättejämnt och jättenoga. Utan det får vara lite sådär. Lite så liksom. Det gör ingenting. Det är liksom så lite crack-home-mode i år. Så att ser det ut som man har sögit 20. Så är det bara bra så att säga.
att det var denna sminkningen. Full face, nya trender 2018. Tack så mycket för att ni kollade. Jag hoppas att ni tyckte det var lite roligt och att ni har lärt er att ni ska ha se ut så här i år. Särskilt precis som jag gör nu, för den här videon är inte alls överdriven och helt ironisk. Tack så mycket för att ni kollade ännu en gång. Och glöm inte att trycka på prenumerera, like och lilla klockan så ni inte missar någonting i framtiden. Och glöm inte bort att man får vara som man är när man inte blir som man skulle.